Klart. Ett. Två. Kör. Snabb från början, nummer 5 Academy Award. Utifrån nummer 6 Ottens juvel, sedan 7 Aveve, 2 Mondo Diablo. Vi har haft galopp för 15 Molovici, galopp också för 1 Go Kenneth Go. In i den första kurvan så har nummer 6 Ottens juvel tagit ledningen före 5 Academy Award, 2 Mondo Diablo, sedan nummer 7 Aveve. Längre ner som femte häst 4 Chandierde, sedan är det 11 Desambo. 10 Localizer, utvändigt där 13 Alangi Boko. Sedan följer 8 Vanquish, 14 Tera och nummer 9 Stella Spilessa. 500 meter, 1.14,2. Det är nummer 2 Mondo Diablo som har tagit ledningen från nummer 5 Academy Award. Tredje häst är nummer 6 Ottens juvel, fjärde nummer 7 Aveve. Längre ner som första häst i andra spår 11 Desambo, så är det 4 Chandierde, 10 Localizer, därefter 8 Vanquish. Sedan också nummer 9 Stella Spilessa, 14 Tera och 13 Alangi Boko. 2 Mondo Diablo kommer upp till 1000 meter efter 1.14,9. Har i rygg 5 Academy Award, utvändigt 11 Desambo. Sedan är det 6 Ottens juvel, 10 Localizer. Fjärde par invändigt för 7 Aveve. I andra spår finns nummer 8 Vanquish. I rygg där 9 Stella Spilessa. Invändigt 4 Chandierde, sedan avslutar 14 Tera, 13 Alangi Boko. Ut på sista bortre långsidan så leder 2 Mondo Diablo med 11 Desambo närmast. Följde av 5 Academy Award och nummer 10 Localizer. Sedan är det 6 Ottens juvel, 8 Vanquish, 7 Aveve och 9 Stella Spilessa. In i den sista kurvan då med nummer 2 Mondo Diablo och 11 Desambo, före 5 Academy Award, 10 Localizer. Sedan 6 Ottens juvel och 9 Vanquish. 2 Mondo Diablo, 11 Desambo, så angriper nummer 10 Localizer. In på upploppet då med 2 Mondo Diablo i ledningen. Utvändigt 11 Desambo, längre ut 10 Localizer. 11 Desambo utmanar nummer 2 Mondo Diablo. Invändigt 2 Mondo Diablo, utvändigt nummer 11 Desambo. Och nu är det övertag för 11 Desambo. 11 Desambo.